Köpa kött kan man göra på olika sätt. Så här, med en köttmästare som skär till den bit man önskar. Och som också ger goda råd om tillagningen. Trivsamt tycker många, men ganska tidsödande. Det går fortare att handla vid den här disken med paketerat färskt kött, där man kan välja en bit som passar i storlek och pris. På etiketten finns upplysningar om vikt, pris, sista förbrukningsdag och användningsområden. Det modernaste sättet att köpa kött är vid frysdisken med Goman djupfrysta kött. I trevliga förpackningar med tydlig varudeklaration och andra upplysningar. Till och med näringsdeklaration. Man behöver faktiskt bara kunna läsa för att klara biffen och allt det andra. Leverskivorna är styckpackade, så man kan ta ett par och spara de andra. Gör så här. Stek leverskivorna otinade eller tinade. Vänd i mjöl smaksatt med salt och peppar. Bryn på båda sidor. En Goman-nyhet är grillspett med enbart kött på. Lätt att laga till. Pensla med olja. Krydda. Vänd spetten ibland så att de får färg runt om. Pröva Goman kött till middag idag. Det finns i Konsum och Domus.